Ser ni? Ser ni seriöst alltså? Det är ju helt sjukt, det är för fan snö. Förresten, jag har en fin julklapp på mig idag. Den är väl snyggaste mössan jag sett, eller hur? Så nästa år ska Daniel få ett par kalsonger med klipulver i. Jag vet att någonstans här inne i garaget ska det finnas en snöskoter. Det är kanske inte så jävla lätt att hitta den just nu. Men jag ska i alla fall göra ett försök. Det skulle kunna vara något där. Jag vill bara börja gräva då. Ja. Grejen nu var att jag skulle sätta på lite grann på den där ladda batteriet på hans hand är klar till att eventuellt lasta. Man ska ju helst ladda det där batteriet med jämna mellanrum även när den står på över sommarsäsongen. Då håller batteriet längre. Och det är inte någonting som jag tycker har fått för mig utan det är vad leverantören säger. Och ladda batterier på just en Xtrim, det gör man ungefär där. Skruva den en kåpan där. Lite olika ställen vart de där sitter. Det är inte alla BRP som har det så. Skido för exempel sitter bakom en kåpa och lite sådär. Ja, det kommer väl han på årsmodell då. Men... var ganska hyfsat med ström på han. Vi lallar upp han på fullt. Fan, det smaskar alltså som man går på en myr. Det är helt otroligt. Det har väl regnat oavbrutet i en månad nu. Vi ska inte grina över det. Utan nu ska vi se om skotern hoppar igång. Dagens tips. Köper man 3 stycken, en under varje skida och en under bälte. Så är det jävligt lätt att flytta på skotern in i garaget för exempel. Om man ska skjuta en sidleds och så. Väldigt smidigt. Har man sedan ett par sådana där när man liksom ska köra lite mer rakt fram eller upp och släp och så är det ju helt toppen. Oumbärligt tips. Men de flesta som kör skoter vet ju redan det då. Men... då ska vi väl se då om man startar i år då. Oj, oj, oj. Helt andfådd. Alltså tidigare kunde man ju springa 4 mil på en halvtimme. Det kan man ju inte nu efter den här jävla hjulen. Skulle säkert använda bortemot 40 minuter tänker jag. Just nu jobbar vi med för så vitt också hälsa. Magdas hälsa. Vi ska lasta hennes bubbelbad. Ni som har gissat rätt har ju gissat rätt. Och ni som har gissat fel har ju inte gissat rätt. Vi ska ha en liten sväng upp på gården. Det är ju en del av er som är lite nyfikna på det här. Vi ska inte börja renovera nu. Det blir senare. Men vi ska i alla fall upp dit en sväng. Det är nyårsafton. Smällar och raketer. Dålig kombination med Marco. Han är inte speciellt förtjust i det. Så då drar vi till ödemarken hellre. Så är det. Vi brukar ju vara på stugan, i stugan på Idre. Men gränsen är ju stängd för oss. Så nu blir det så här istället. Ja, det är ju sådär med rullgrus och vått plan på släp. Så då får man vincha. Lite beslutsångest med vart vi ska parkera någonstans. Så vi kommer garanterat köra fast i snön. Dit ska vi. Grejen är att jag har mosat i en motorvärmare där. Och planen med det är liksom att han skulle hinna bli lite varm i alla fall på ett par timmar. Kanske är det lättare att starta skit när den har stått svinlänge. Helt sedan jag köpte den faktiskt. Tänkte jag skulle göra ett tappert försök och se om det går att starta skiten i alla fall. Fullmånen där bakom. Jag fattar inte vad jag bekymrar mig för. Jag hann ju knappt att nytta på knappen. Han hoppar ju igång. Det var ju löjligt för fan. Det bara sa pop som han... Ja. Jumpa dit.
day two. Han är så jävla sjuk. Det var en försiktig snyt ändå mot vad det brukar vara, hör du? Frukost på G. Morgonkaffen. Det är ju inte direkt någon taskig utsikt att njuta frukosten, så det blir frukost ute i det fria. Tyvärr så är det ju som vanligt ju när vi kommer upp hit molnigt, så man ser inte mer än den främsta fjällen och inte där bak. Här har vi huset, bostadshuset. Det är ju så gott som inflyttningsklart. Det är ju bara lite småkraft som ska göras. För exempel riva den utbyggnaden och sätta upp en ny. Riva panel, sätta upp ny. En och annan bottenstock. Taket. Det är eternit, så det är ju asbest i skiten, så det ska bort, rivas, det ska riva själv, och till er som inte tror att man får det så får man visst det. Men det är vissa regler att förhålla sig till. Under eterniten ligger det gamla ursprungliga torvtaket kvar. Jag är lite sugen på ett nytt torvtak. Ja, det är inte allt på gården som är lika vackert. Men byggnaderna kan bli ganska fina i alla fall. Den här panelen är ganska ny, men jag tror den ryker i alla fall för att sätta dit något annat. Ganska läcker lagning av en stock här, tycker ni inte? Framsidan är ganska fint egentligen när det är så här väderbitet. Vi drar väl på någon färg i alla fall, tror jag. Jag tror det ska bli mintgrönt, tyckte jag Magda sa. Det gillar hon. Hon gillar mintgrönt. Ventil in i grunden, det är ju käckt att ha. Tittar vi ut över domänerna. Ska gå ner och kolla på gärdet sen. Jag såg någon mörk liten tuss där nere igår. Jag ska se om det är något spännande spår. Timrat på gammalt vis. Fjös som det heter. Alltså den gamla lagården såg ut ungefär som den som är här bak. Den är upptimrad efter ganska lika mått faktiskt. Så frågan vad man gör för tak där. Det ligger papp där just nu. Det kan hända att det blir torv där också. Jag är lite förtjust i torvtak alltså. Jag gillar det. Jag tycker det är häftigt. Gamla hedliga lås. Titta. Finns det något bättre? När Magda diskuterar planer om hur vi ska göra med huset, då har hon alltid stekpannan med sig. Ja, det måste jag göra, annars får jag inte som jag vill. Är mesen med idag också? Du, lyssna här. Vi känner så här. Tvättstuga här. Och så var det något mer. Som sagt, den här ska rivas, den ska väl flyttas aningen ditåt för att det ska bli en tvättstuga här på sidan. Huset är så litet så vi måste lägga på en liten kladd här. Den ska gå runt hörnet för övrigt, så det blir tekniskt rum där borta. Hall, ingångsparti, fönster flyttas till vänster, fönster flyttas till vänster. Det är ingenting att ta vara på, det här är för dåligt, det är underdimensionerat dessutom. Det är inte mycket till reglar att gå på det där. Alltså vi har vänt och vridit på det här fram och tillbaka. Men det här kommer till att bli en del av köket. Jag tror vi ska smälla dit och ha en pipa där. Pipan som är idag, det är allt annat än godkänt, så den ska bort. Öppna lite där så det blir lite mer öppet, så man får in värme i det andra rummet där, som också ska bli kök. Det vill säga att här blir det matplats, utgång till en liten uteplats. Och det här rummet här ska det bli kök också då. Köksskåp alltså. Det blir kylskåp och spis och alltihopa det där. Hon vill säkert behålla färgen också. Det är den hon skulle ha på utsidan, vet ni, på timret. Mintgrön. Jag ska väl byta taket också, tror jag. Här ska det i vart fall bytas. Ser de här som pilbågar? Det tycker jag. Lite underdimensionerat, så det blir väl att riva hela skiten. Här inne blir det badrum. Vi ska inte ha vedspis i badrummet. Hela pipan och hela skiten där ska ju bort. Den väggen måste jag riva, för han bular som ett helvete. Och där är det ju lite snöigt så så. Kan man ju ha om man vill köra ner fötterna för exempel. Tyvärr så blir det här golvet bytt då. För det är ju egentligen rätt coolt det här golvet. Det är ju synd alltså. Det bular så in i helvete. Så jag är inte mycket för att riva golv egentligen. Jag tycker det är fint att behålla det gamla. Det ryker här gör det. För det är helt extremt snett på en sån liten yta. Man ser, jag vet inte om det syns på filmen, men det går så här alltså. De har legat här en stund, breda som helvete och så nerslitna. Som man ser bulorna efter kvistarna. Det är hur fint som helst, men tyvärr. Där har ni utbyggnaden som jag ska riva och flytta på. Där går ju trappen upp nu, den ska inte gå upp där sen. Här ska det bli helt golv och platsbyggas garderober. Och i det här rummet
Här? Där ska trappen komma upp i hörnet där. Och här uppe ska det alltså bli vardagsrum. Jag antar i alla fall att vi gör så att det inte bara blir det här lilla mittenrummet som blir vardagsrum. Så det blir vardagsrum hela vägen bort, tror jag. Om vi inte får något uppjuck och gör ett litet rum i hörnet där i alla fall. Ja, vi får se. The main bedroom, alltså sovrummet. Där går pipan idag. Den ska som sagt vara rivas. Det är synd alltså, den är ju förbannat fin. Sån estetiskt. Det är liksom staplade skifferstenar. Som det är lite murbruk emellan och så. Det är väl inte helt okej. Den där kaminen är ju ganska rolig förresten. Ventilationen är på plats. Det var alltså där som jag snackade om att uteplatsen blir uppe på den muren där. Det är ganska stiliga de här staplade murarna faktiskt. Så det måste vi ju naturligtvis behålla. Det är det som gör den här platsen så fin. Det är just den här utsikten, ser ni där? Visst är det väl gött när det knarrar under fötterna. Finns det något trevligare? Där ska vi laga maten ikväll. Och så köra kalkon. Gryta. Nyårsmiddagen. Det popplar. Morötter, potatis, kalkon. Snö och fullmåne. Det är inte mycket som kan slå det alltså. Nu är klockan typ 1:30 på natten. Och det är skuggor från träna. Day 3. What a beautiful morning. Kör lite motorvärmare på traktatorn. Ska vi ner och ploga sen. Titta, solen tittar fram. Liten tur till spa-avdelningen. Det är ingen brist på moderniteter här i alla fall. Då var vi hemma igen då. Det här med raketer, vi har ju en jycke som är ganska bekymrad av sig för det där skiten där. Lite inside information sa att det skulle vara relativt lugnt där. I Norge på nyårsafton så har man lov att skjuta raketer från klockan 6 på kvällen till klockan 2 på natten. Vi har firat många nyårsaftnar i bilen med hunden bak i för att slippa det där skiten. Men den här gången så stannar vi inne i timmerbyggnaden där uppe. Där smalde raketer från ungefär 22:45 på natten till ungefär 12:15. Det är folk som har fattat det där i alla fall. Då har man möjligheten till att kunna göra liksom åtgärder för att ta hand om sina djur eller sina husdjur i vart fall då. Till trots för att jag inte gillar det alls. Men, bra. Tack för att ni tittade den här gången och så ska ni naturligtvis få ett oumbärligt tips som ni alltid får i mina filmer. Vinterdagar Maja-Lisa. Det är ju sådär att jag är lite kräsen med vad jag har på fötterna, i alla fall när man ska gå långt eller om det är kallt och sådär. Jag har haft mina gamla vinterskor ganska länge, men nu har jag köpt nya och då tänkte jag tipsa er om vad ni kan köpa som faktiskt är jävligt bra. Funkar riktigt bra. Fodrad med murr och så. Viking! Det där blåa som ni ser här, det lyser som fan i mörker också, så det är tydligen reflexer. Men det fina med dem, det är att de väger nästan ingenting och de var riktigt varma och de är smidiga att ha på sig. Det där är ju smidiga saker också. Det var allt för den här gången. Tack för att ni tittade och välkommen åter igen på något nytt skit nästa gång som blir någon gång i framtiden. Hej!